Vad är det största du har fått? 118. Jag har fått 118, 117, 115 som störst. Jag tror Stridman, alla hans topp tre är större än dem. Det är 128, 120, 119 kanske. Jo. Ja, men då är de ju större allihop. Utan jag hade han aldrig fått dem. Då hade han fortfarande haft en topplax på 115 från båd med våpen. Nej, men det var en ganska intressant tanke. Han har väl inte sagt det något mer egentligen. Vad är det största lax du har fått? Ja, men den är egentligen 128. Så han går rätt sida med ön? Jag har krickat som krokarna när drillar, men alltså, det är bara laxar 50-50. Jag slår av filmen. Filmar den? Fan vad härligt. Nej, filmar den? Vrid bred sidan lite nu, bara så där i vattnet. Jajamän. Åh, vilken läcker. Kolla faktiskt skor. Jajamän. Nej, den är vi jättenöjd med den fisken. Landade. Och han var inte ens där. En fin grop där nere. Har du fiskat den någon gång? Nere vid parkeringen. På andra sidan. Ja. Har du fiskat den? Jo, med Erik. Jo, den är fin. Men det är ju också satan sexy. Det är klart man har fått uppleva alltså, många stora fisk. Sen är det ju inte bara de jag har fångat. Det är även de kompisarna har fångat. Är det sant, Munk? Jo, jag har absolut Munken att tacka för min största lax. 120 centimeter. På min födelsedag. Helvete, vilken fisk! Ja, men det var en fin present. Det får man väl ändå lov att säga. Första gången jag hörde om Lars var ju på bron i Kangas. Vi var och fiske Onkavattnet hans. Vi stannade på bron för att titta efter laxen. Och helt utan ingenting stannade en gammal bil, en gammal guppe, trådde ut på bron och frågade: känner ni Munken? Och vi var så där. Ja, fast vi aldrig har träffat han. Men ja, det gör vi. Nej, okej. Okay, ja, men den är ju lagt fiskare. Och det var som att det var någon form av magi över det här namnet Munken. Nej, men det är en av de liksom drömälvarna som man kan jobba i som fiskforskare. Och vi har ju jobbat där sedan några år tillbaka. Spåra laxen i den stilen. Nej, som en logg hydrofon som kan. Hur länge lever den där då? Ett och ett halvt ungefär. Om man tittar på Torneälven, det är liksom ett spektakulärt system. Helt outbyggt, enormt stora arealer med produktiv yta. Har väldigt mycket habitat som är perfekt för både laxlek och för laxens ungar att växa upp. Första gången jag träffade Munken, det var ju längs Torneälven. På Kängs. Jag skulle göra ett reportage om laxfisket i norra Sverige. Det hade väl inte gått mer än 20 minuter från det att vi hade skakat hand på parkeringen innan han krokade en 117 cm lax. Det var ju den största fisken han hade fått fram till då. Och jag hade ju aldrig sett en sån där stor fisk tidigare. Och sen dess har vi fiskat tillsammans. Jag och Munken och Kristian och Aslak. Mest i Torneälven och förstås framförallt på Kängs. Vi behöver inte gå in på så mycket varför vi lämnar Danmark. Så jag tänker att det blir en sån där, du vet, värsting. Men jag tänker att du lämnar ju Danmark och så får du till Island och så. Alltså var det som, jag tänkte, det handlar ju om fisket. Ska vi prata om det då? Har du alltid fiskat om man börjar i den? Jo, ända sedan barnsben. Mest gädda öring. Lite havsöring i Danmark såklart också. Och sen flyttade jag sen till Island och fiskat mycket röding, öring primärt. Och sen vart det Sverige efter det.
Och jag var nere i Saxnäs guidade. En del röding framförallt, men även harröding. Efter det var det ju även ett par svängar till Skottland i kombination för att förlänga säsongen. Någonstans utan att liksom kunna sätta fingrar på det så har det väl funnits en känsla av att man ville se mer. Sen vad det var, det visste ju varken jag eller någon annan då. Herregud, alltså 2004 när jag flyttade hit så fanns det inte lax i älven. Började jobba med laxfiske i Tornedalen 2006, fanns fortfarande ingen lax. Sen var det ibland något år var man kunde få någon lax. Men det var ju skitdåligt. Ända fram till 2013 när man började liksom jobba med restriktionerna ute till havs. Det här uppe då, hur mycket det var? Tydligen. Ja, det är fan, det står på samma ställe. Det står ju där, det här är inte ens att hoppa i. Men titta på de här extrema systemen, både de som finns i Ryssland men också de här norska älvarna, till exempel Tana och sånt, så var ju det liksom världsklass. Det var liksom en nivå för sig. Både i produktion och antal förädlade fiskar som kommer upp. Men det som har hänt då, sen förvaltningen styrdes upp i Östersjön och laxen började återhämta sig där, så har ju Torneälven stuckit iväg på ett sätt som jag tror ingen riktigt förväntar sig. Alltså alla laxfiskedestinationer jag varit på i Skottland och Norge, även Island när jag bodde där. Alla har ju sin charm. Men jag tycker ingen av de andra kan mäta sig med känslan av frihet i laxfisket som vi har här. Det är ju inte en slump man bor i Pajala. Alltså vi har 5 laxförande älvar i samma kommun. Sommartid så borde det vara drygt dubbelt så mycket lax i kommunen som innevånare. De bästa åren vi har sett, där har vi lagt kring 100 000 lekvandrande lax. Jag tror inte vi är i närheten av produktionskapacitet. Men det är ett jättebra steg på vägen från 10-12 000 som man hade på 2008-2009. Om man tittar på Torneälven faktisk produktion, både hur mycket fisk som går ut och hur mycket fisk som kommer in, så är det nog det liksom den värsta vildlaxälven som vi har. Och värsta i den meningen att det är liksom den bäst producerande systemet just nu på vildlax i världen. Första laxen på fluga fick han upp i Kangas. Strax norr om vart vi har stugan då egentligen. Väldigt sent på säsongen. Men han var väldigt glad. Väldigt glad. 2005 när for jag med en kompis, Kristian Stridman, och fick min första lax. Och var ju som sålt direkt, så han sålde in det jävligt bra också. Jag var väl med och visade han grunderna kan man väl säga. I liksom kastning och så här, för jag hade ju fiskat i några år. Det var väl efter det han var lite biten, tror jag, på allvar. Sen gjorde jag som en hel omvändning. Liksom, nej, jag skulle inte fortsätta i Saxnäs. Jag ville jobba med laxfiske på ett sätt. Hörru, jag har satt igång tvätt. Jag har tagit ut alla sängkläder och handdukar. Satt igång tvätt, tagit ut alla sopor. De tar ut dem för att ja, men jag tänkte berätta lite om min och Larses historia. Och det är ju inklusive Kenkis också. Det var han som ringde och frågade om jag ville komma hit. Hela lax. Fiskekarriären, om man kan kalla det så. Det var ju Kängis. Jag fick möjligheten att komma in och börja jobba där. Och fick vara med och liksom allt och ingenting. Det fanns ingen lax i älven, men vattnet fanns där. Kängis bruk och härgården och fanns ägare som var villiga också. Och se tiden an, men också satsa när det behövdes. Idag så är det en annan dansk, Aslak Lund, som har varit lodgeansvarig eller lodge manager. Du måste jobba för din plats och visa du vill det. Och när du har visat det, ja, men sen har du ju en laxkompis för livet. Vi har fiskat tillsammans så pass länge så att vi har som ingen prestige i någonting egentligen. Vi trivs väldigt bra med varandra.
Ja, ja. Vi mätte först med Teds måttband. 123, vi har varit i extas där. Men han hade fake, han hade klippt lite då. Han har kapat sitt måttband så att fiskarna ska vara större. Liksom fiskeintresset i sig hade jag ju innan jag träffade Lars. Det galna fiskeintresset. Det har liksom inte kanske blivit en större sen Lars kom in i bilden. Men det har väl, vad ska man säga, förädlat på något sätt kanske. Vad var det där? En liten lax. Jag tror Lars han har jobbat väldigt mycket på sitt eget fiske. Alltså hur han vill vara en laxfiskare. Han är ju på något sätt han är irriterande duktig. Och annars han var väldigt, väldigt heldig. Jag har den igen. Fick den igen? Och det är ju fast. Alltså, ibland är du ju heldig. Och så är det ju, ja, är det ju lite flax. Men det är också för du bra. Du vet vad du gör. För annars händer det ju inte. Så tänker jag borde ju skriva en bok där. Sån fångar du lax på film. Idag är jag ju supertacksam över att man har fått ta hundåren när det var dåligt fiske i älvarna. För då fiskar man ju mycket mer än man gör idag. Och det har ju nog förmodligen gjort man har växt som laxfiskare. Man är liksom, man accepterar utan problem bomsvängar. Om man orkar och knega och jobba mer för att få de här stora laxarna. Min största är 116 cm. Från en magisk dag med Ted, var vi bara skulle mysa på och fiska zon 3. Och jag minns att Ted frågade, är den stor? Så jag vet inte. Och sen hoppade den och Ted sa, den är stor. Hur känns det här släck? Ja, men det är bra. Fast det var den minsta i veckan i topp 5. Så det var ju lite roligt. Alltså ser vi laxfiske i Swedish Lapland som helhet så har vi ju länge varit känt för en destination med medelstora till extremt stora älvar. Jag tror det finns ju en anledning till att folk från norra Sverige ofta är ganska stabila kastare överlag. Det är ju för att vi fiskar stora älvar. Det har ingenting att göra med att vi är ett speciellt släkte så att säga. Det var en midsommarmorgon. Stod jag och fiskade i Kangas då. Tidigt var det, var nog vid 5-tiden och sådär. Då ringde han mig och sa att nu är det världens race i Kängis. Han hade fått en eller två eller tre laxar eller sånt där. Så jag kastade mig i bilen och så brände ner till Pajala på en halvtimme ungefär. Gick min första repa och då fick jag faktiskt min första Kängis lax. Jag har inte samma stress liksom. Som jag hade tidigare. Första laxen liksom är inte hela större och större. Det existerar inte om det är mer egentligen. Utan man är lite mer harmonisk nu. På sätt och vis är det ju tack vare han som man har fått möjligheten att fota så där många stora fiskar som jag har fått göra. Och det är klart, det har ju betytt en hel del för mig. Absolut. Jag hade kanske varit hit och fiska själv som gäst, men jag hade inte varit hit och jobba. Nej, så det får jag tacka Lars för. Att Torneälven kan ta emot dubbelt så mycket eller tre gånger så mycket föräldrafisk, det kan säkert finnas liksom, i möjligheternas land. Egentligen när man summerar så hör man liksom en laxfiskare från många andra. Så har vi ju. Vi har något extremt unikt här